nyheterna 22 berättar vi att flyktingkatastrofen nu är ett faktum i Kosovo. Att Bengtsfors får 500 nya jobb. Och så blir det boxning i jazzpalatset Nalen. Spotten har hälsat på hos Stefan Tappers värsta mardröm, polske målvaktshjälten Jan Tomaszewski. Vi bevakar också kvalserien i hockey där publiklaget Linköping åkte till Västerås och fyllde läktaren. Dessutom kan vi meddela att Färjestadstränaren Bo Kulon Lennartsson avgått. Vi ses strax.